Guess who's back? Det är skruvad, men den här gången kör vi med spooky. Så vad händer då? Det är snart Halloween, och för att fira Halloween och för att fira 2020, som har varit ett suget år, så tänkte vi ser en 100 år gammal film. En 100 år gammal tysk stumfilm. Das Kabinett des Dr. Calgary! Vi har inte sett den här filmen förut, så det blir väldigt spännande att se. Vad vi kommer tycka om den och så vidare. Let's watch it. Han ser ut som han från Batman. Pingvin. Fast han har Mad Hatters. Oh yeah. Han har Mr. Pig-handskar. Jag tänkte precis på det. Får se ut, så kunde inte se. Är det en apa? Ändra lagen! Yeah. I will get the monkey. Vad ska han fråga? Hur visste jag? Hur long will I live? Vad kommer han få för svar då, Jesse? Du kommer dö inom kort. Det är inte hans kompis som kommer dö. Varför ska hans kompis dö då? Nu minns jag. What the fuck is wrong with you? Alltså, vad är du för vänner? Ja, men lyssna, hans kompis är kär i den här tjejen. Eller kvinnan. Och då måste han döda folk. Han kommer döda sig. Du skrev kärleksbiten. Ja, faktiskt. Ja, men det var Jesus tips. Ja. Kolla, han ser ljus! Alltså, en varm. Skruvat office. Ja, där är skruvat. Är det där den säger, vad heter det? Warrant? Jag tror det är. Så det har funnits, alltså i 100 år i film att såhär, we got a warrant, yeah. Så viftar man med papper bara. And this... Jag ska de lägga sig jämt av honom, eller? Carry him away or something. Hold me back! Hold me back! Oh! Jag kunde inte hålla honom! Shit! He's too fat! Fan, this is tip 6 special, I'm gonna hold him back. Oh, straight jacket. Jag menar, det är ju deras jobb att de ska kunna. Inte personligt. Vad ska du reacha efter? Bra, sätt in honom i ett rum nu. Alltså det där är jätteobekvämt. How do you know? I had tried. Oh, när kom du ut? Alltså jag kom ut för 10 år sedan. Nej, men jag fastnade en gång bara med en tröja under, så jag kunde inte få igenom. Alltså jag... Det är exakt samma sak. Alltså det där var jätteobekvämt. Alltså nej. Men det är ju nice ändå hur de har gjort den här filmen så pass. It's a twist. Nu har vi sett färdigt på Das Kabinett des Dr. Gali. Fantastiskt tyska, Jesse. Yes. Man kan tro att dina släktingar är gamla tyskar. Maybe. Okej. 100 år gammal film. Kändes den som att den var 100 år gammal? Nej. Eller... Ja. Alltså, det kändes med själva stilen, men allt annat var liksom... What a twist! No spoilers för den här 100 år gamla filmen. Så har ni sett den äldre filmen? Eller? Alltså, jag försökte kontra med en som heter Blue Angel eller Angel Blue, men den var bara, hur gammal, 30? Ja, den kom ut 10 år efter den här. 10 år efter den här. Häxan kom ut 22, right? 22, så det är 2 år efter den här. Nosferatu också 22, så okay. Det är också 2 år efter den här. När kom Körkarl? Va? Körkarl. Jag vet inte. Den kom upp det här året. Exakt.
Så, men i alla fall. This is the oldest. Ja, det är det i min samling i alla fall. Scenografin och det är ju helt bonkers. Det är fantastiskt snyggt och fult. Eller, det finns någon stil i hur det ser ut. Allt är väldigt... Det påminner om typ Tim Burton. Det påminner om Tim Burton. Tim Burton är antagligen ett fan av det här. Om du tycker om scenografi och liksom... Vad ska man säga? Alltså scenuppbyggnad och sånt. Yes. You should love. Ja, Jessie, för du läser nu. Yes. Vad då för något? Jag läser scenografi och rumsgestaltning. Eftersom det här är viktiga grejer när man ska hålla på med film och teater. Men jag riktar mig mot film. That's what we're doing here. Alltså scenografin i det här. Tänk dig Da Vinci. Och tänk dig Skriket. Du get it? Nej, skitsamma. Du sa Van Gogh förut. Van Gogh. Nej, det var Van Gogh jag menade, förlåt. Van Gogh och Skriket. Lite av det. Vad heter han som gjorde Skriket? Munch. Yeah. Mm. Är inte han normal? Jo, han är norsk. I'm very proud. Så tänk dig de kombinationen där. Den här filmen, alltså när du tittar på scenografin, du blir yr. Du tänker, jag vill att det ska vara symmetrisk. Du tänker, vad hade den för färg? Alltså det är jättesnyggt om den som sagt var uppbyggd i en studio, det var det vi pratade om. Det måste vara uppbyggt. Det är... 100 år snackar man. Alla i filmen är döda. Even the monkey, man. That's so sad. By the way, yes, rating på scenografi och filmen. Two separate. Okej, på... Om vi tar scenografin först. Mm-hmm. Okay. 8 out of 10. Ooh, nice. Och vad sa vi i filmen? Yeah. Alltså, jag ska vara ärlig. Jag blev inte så uttråkad eller trött. Så jag kommer ge den 8,5. Wow! Nice. Wow! Den är snygg, storyn är spännande, skådespelet är bra, allt är ju superöverdrivet med tanke på att det är en stumfilm, så det är väldigt mycket acting. Men alltså, jag kommer inte på någonting som är så här, det här är lite, den är ju bara liksom 77 minuter lång också, så den håller inte på i all evighet. What else? Vad tycker du? I liked it. Vem var din favoritkaraktär? Och varför var det dvärgen? Nej! Min favoritkaraktär var... Jag har två. One, the monkey. Och two, Caesar. Yes, vem var din favorit? Alltså, jag vet... Du hatar ju... Vad heter huvudkaraktären? Inte Alan, utan han heter något annat. Men the no-name guy. So you didn't like him. Du trodde ju att han var mördaren där ett tag. Och by the way, spoilers för den här 100 år gamla filmen. Det är inte huvudpersonen som är mördaren. Nej. Men jag vet inte, alltså jag gillade inte honom. För att du trodde han var mördare? Jag tror han var mördare. Men vem jag gillade, jag skulle säga hans vän, stacken. Så var det bra? Han var bara med i typ 5 minuter av hela filmen. Ja, men det är för Caesar sa att han skulle dö. Så karaktär jag gillade, det var the first person. Alan heter han. Jättegod. Så bra ut. Så sa jag precis så bra ut. Det är samma. Sen... Han såg bra ut. Sen en kvinna... Du var förutom liksom gamla doktorerna och kanske doktor Caligari. Ja. Gamla filmer, väldigt snygga människor. Som nu är döda. Ja. Men han i alla fall. Och Jane. Som vi fick vänta... Hela filmen. För att få veta vad hon heter. Yeah. Hon var bara, she, fiancé. Yeah. Det visste sig att hon var en drottning.
Who would have known? What? Ja, by the way, spoilers för den här 100 år gamla filmen. Ja. Yeah. Ja, men det skulle jag säga bara. Se den. Ja. Yeah. It's good. Om vi släpper den här runt Halloween. Happy Halloween. Happy Halloween, everybody. Whoop, whoop, whoop. Eleven. Stab, stab, stab. Stabili, stabili. Stabilt. No. Peace out.